bokmässa. Och det känns väldigt spännande att få vara här, för jag tror att det här kan bli starten på någonting som kan bli riktigt spännande. Det är spännande redan i år och kan bli ännu mer spännande i åren som kommer. Och att då få vara med första gången och kunna säga att jag var där då det hände känns extra bra. Och jag tackar framförallt för initiativet ni har tagit att dra igång det här. Det betyder jättemycket. inuu yahay bilow uu yahay barnaamijkan hase haatee ugu dambeynta uu noqdo barnaamij ballaaran marka waxaa noqon karaa inaan ku faano mustaqbalka barnaamijka noocaana bilowgiisii ayaan muxuu ahay ka ahaa markhaatiid maaragta. Människan är ju ett av många djur, men på vissa sätt så skiljer vi oss åt, och det är ju egentligen genom konsten och kulturen som vi gör det. Skapande som har betydelse för både den som skapar och för andra i samtiden och för andra människor i framtiden. Alltså kulturen och konsten är ju ett sätt att kommunicera både in med sig själv och ut med andra. Och det är oavsett om det sker samtidigt eller om det sker hundratals år senare i tiden som mottagaren lyssnar på budskapet. dadku waxay kaga duwan yihiin dadku waxay ka tirsan yihiin xayawaanka waxayse kaga duwan yihiin dhaqanka iyo farshaxanka ay soo saaraan farshaxanka iyo dhaqanka ay dadka soo saaraan qofka isaga naftiisa ayay faa'iido u leedahay ama dadka ku hareereysan ha noqoto waqtiga uu leeyahay qofkaas ama dhowr sano kadib taariikh dheer kadib. För kulturen är ett eget språk. Det är ett språk som går genom gränser, och det går förbi historiens, det går genom historien och till människor på olika platser i världen. När man står och tittar på gamla grottmålningar från tusentals år tillbaka i tiden så öppnas det en direkt kommunikation mellan den som en gång i tiden gjorde målningen och den som tittar på det. Hoppar över många generationer. Likadant med böcker som skrivits. Det som finns med i budskapet i boken, det går direkt från den som har tecknat ner orden till den som tar emot det, och den tar emot det på sitt eget sätt. Det är ett eget språk som är en fantastisk tillgång och som inte begränsas av våra vanliga språk. dhaqanku wuxuu leeyahay af oo ah qof kastuu fahmi karo, binaadamku dhan uu fahmi karo. waxaa dhacda mararka qaarkood farshaxan ay sameeyeen dad waqti hore adduunka jiray inuu qofka markuu akhristo uu macnaheedii u dareemi karo ama uu usoo gudbinayo arrimo waqtigaa jiray. qofka waxay ku abuuraysaa xiiso isaga naftiisa iyo dadka ku hareeraysan. Jag är född och uppvuxen i Frölunda, och när jag var runt 10 år gammal så hände någonting fantastiskt i mitt och några kompisars eller många kompisars liv, och det var att Frölunda kulturhus öppnades. En helt, delvis ny värld ska jag säga öppnades, för i mitt hem så hade vi nästan inga böcker. Och på Frölunda kulturhus fanns allt. Det fanns amatörteater, det fanns musik, det fanns ett jättebibliotek där det inte fanns någon gräns för vad man kunde få uppleva. toban markaan jiray waxaa jiro arrin dhacday oo waqtiga xiise weyn igu abuurtay oo aan weli xasuusanahay. waxaan deganahay ama aan waqtigaa deganaa markaan 10 jir ahaa xaafadda loo yaqaano Frölunda, oo aan 10 jir markaan ahaa waxaa la furay Frölunda kulturhuset ku yaal ayaa la furay. waqtigaa buugag ma aanan qabin oo ma aanan haysan buugag aan akhrisano, hase ahaatee Frölunda kultur waxaa laga heli karay buugaag iyo dad masrax jirayaal ah. Och genom böcker så kan vi ju egentligen göra precis vad som helst. Vi kan färdas ut i universums yttre ändar i böcker som science fiction-böcker, Liftarens guide till galaxen. Vi kan färdas till andra världar och förvandlas till andra varelser. Vi kan bli hober ute i fantasivärldar i Tolkiens sagor.
buugga qofka wuxuu u suurtagelinaa meel uusan gaari karin inuu gaaro. waxaa dhici karto inuu riyo ku tago adduunka maaragtay fog inuu ku tago. waxaa dhici karta inuu adduun kale oo fantasiya ah oo aanan xaqiiqo u jirin inuu gaaro. ayaa dhici karta buugaagta inay gaarsiiyaan qofka. Vi kan förvandlas till simmande hjärnor i en glasburk som i P.C. Jersilds bok En levande själ. Och vi kan också kasta om samhällets roller mellan män och kvinnor som i boken Egalias döttrar, där män är kvinnor och kvinnor är män, och det ställer hela systemet på ända. وأبي وأدكتاي كلمة كستو شيرو إلى أن ترجمه حساتي وحنسو دي أنا سمان فاطمة كسوبيو ويري بوغتو وحبكو سوتي قال لي ساينو لحقالو بوغت وقريني وشاقي وكحضلو إن تمركا يرقا رولو كودا. Jag tror inte att jag har läst någon bok av en somalisk författare, och det tycker jag är dåligt, men jag tar väldigt gärna emot tips på det, för det jag vill komma åt är att människan är en fantastisk varelse där vår fantasi inte har några gränser, utan vi kan skapa vilka världar, vilka berättelser, antingen som är jättefrämmande från vår, eller berättelser om vår värld som vi vill kanske förändra och påverka. Så jag hoppas att kunna fortsätta ta del av många böcker framåt, och gärna några tips innan jag är härifrån idag för er somalisk författare. Thomas Ulleay och han sheegaya inaan qoraa Soomaaliya buugiisa aanan akhrin, hasaatee waxaan jeclaan lahaa in la isiiyo tips la isiiyo, la ii sheego, la yidhaahdo buuga akhri. wuxuu yidhi qoraha ama buugaagta la qoro xad ma laha, waxay ku geynayaan adduun aadan aqoon u lahayn ama kugu cusub ama aadan garan karin, iyo adduun aad garan karto islamarkaana aad wax ka bedeli karto. marka wuxuu leeyahay inta aanan ka tegin maanta waxaan jeclaan lahaa in la isiiyo tips oo aan författare Soomaaliya buugiisa si aan u akhriyo. Avslutningsvis så vill jag egentligen bara önska all lycka till det här initiativet och framåt. Och för vi vet att böcker kan ju då inte bara förflytta oss människor från en plats till vilken annan plats i världen eller i andra världar som helst, utan böcker förflyttar också världen. Det förändrar världen och förändrar oss som finns i den. Så att bokens makt är stor, och ju fler som får tillgång till skrivna ordet, desto mer fantastiskt. Tack så mycket. Thomas Ulleay waxay idin rajaynayaa guul. buugu xad ma laha oo maaragta qofka wuxuu gaarsiin karaa meel uusan gaarin. nafteeda buugu ama waa awood qofka awood siinayso. sidaas ayaan idin rajaynayaa inaad ku guulaysataan barnaamijkan dadkii abaabulkeeda lahaa. Tack så mycket, Thomas.